din favoriet färg? Kolla, jag har bara blått på mig. Jag har en blå tops. Och sen har jag lite blåa blommor. Oj, det kanske man inte såg nu. Är vi i Arlanda? Ja, det är vi. Hej Maria! Hej farmor! Det måste väl ha vatten, det finns vatten här i Arlanda. Ja, Laura, du får inte ha din dricka Thank you.
tänker du till. Förlåt. Filmar du här?